God dag og velkommen til hentan FTZ-testen i mittlen VUIF og KUIF. Det jo altså linje av øren og 3 plass i FTZ-døltene. Her lagt opp til en øyelig spennende test. Det en av oss nere Monko-finalen om finaleplassene i beste mannsdøltene. Det jo således at begge vestmenninger og kvalfringer har mulighet for å spille seg i FM-finalen her. Men det krever altså at få at han jo stigende her i enda spørsmålen av kappingene. Og ta en sånn innanhusdister som hesen, altså en likla dister, en likla oppgjør. Linjen har spalt tverrfører sunna mittlen avur i hesen kappinger Arnon i oktober og november måneder i fjør. VF har vunnet båda disterne, først ved 6 målene, 32-26, og en gav måned 17. I 12. november tar vunnet der vid 3 målene og i Kotla 4. 28-25 til VF enda i tanddistren altså. Vi tar manningarna av Taimon Bauen Lienon her. 4 vestmenningar, Heimalie, VUF, ta. Nummer 2, Samuel Johansen. Nummer 3, Jon R. Nilsen. Nummer 4, Magnus Müller, som vidande spiller vi for det første fire i år. Nummer 5, Agnar Johansen. Nummer 6, Rune Johansen. Nummer 6, Hannes Kristoffersen, som også er kommen. Nummer 8, Julian Olsen. Nummer 9, Ache Eilsnes. Nummer 12, Andreas Eriksen. Nummer 11, Jon Müller. Nummer 12, One H. Pedersen. Nummer 14, Bjarsti Hansen. Nummer 16, Laden Bjerri Makka. Nummer 16, Sjurur Olsen. Nummer 20, Raue Lamhauge. Og nummer 21, størskytten Filip Jojic. For gestene, altså KUIF, og leikerne heser. Nummer 8, Emil Dam. Nummer 23, Marskos Mølbjerg. Nummer 95, Jan Dam. Nummer 2, Andreas Nilsen. Nummer 6, Karsten Ui Husenon. Nummer 13, Tony Veie. Nummer 16, Teitur Johansen. Nummer 18, Jakob Tryggvason. Nummer 19, Hjalte Matras. Nummer 25, Fredrik Sørensen. Nummer 22, Hans-Eli Sigbjørnsson. Nummer 29, Rekve Veie. Nummer 33, Frøye Veie. Nummer 34, Rune Johansen. Og nummer 39, Ase Dam. Arche her til Filip. Släpper det alla med nu till Julian som lägger vestmenningar av 8-8-0. Domaren Eion Samuelsen vill alltså ha varit efter att taka att göra spel i uppfatter. Och det är alltså Eion Samuelsen och One Vartum som dömer och det är ett domarapär som vi inte så ofta så döma samman. Men det är alltså tror jag att mackaren i Taimon Bauen, alltså Thomas Jol som plejer att döma samman vid Eion är skattor och det är Hannes som plejer att döma samman vid Ona Öysne. Så tror jag man simpelthen sliser samman i 8 domarapär som heter Eion Samuelsen och One Vartum i det. Jag var spalt i en gav minut här i Hölln i Västmanna. Står han alltså 8-0 till VUF. Julian Olsen som skorar i för Lutlar Löt och Söjan. Hans-Eli som rönnar för att han vinner Kjolver här. För att så kommer till kast. Tony, Hans-Eli. Och skrinar väl Tony Veie. Blaten kommer väl ut ur målen här. Jag tar täcka öliga högt upp bäge mot Aka Eilsnes och Filip Jojic. Kalfringar. Han har så lagt sig efter dessa för. Julian, Arche, Filip. Skal han bara färra Kjolver, kan göra han? Nej, spelar Bojare. Arche efter. Han kan också skjuta utifrån. Han tar flytta sig väl i vägen KF. Så kommer Filip Jojic. Han blockar kommer av och ger Vestmenningen ett hotmakast. Armen kom upp till domaren. Tar med sig att det kommer någon uppställning här. Raue Lamhauge ska han ställa upp till Filip. Kommer ett undranskål från Filip Jojic och för bant och i Mali här.
Det ser så lagt ut här Filip Bjöje skär där men han kräver teknik att klaffa så hårt skott att det och lumpa Malberg nästan. Sälja sig domaren här vid armen loftet så vet man att det kommer ett skott. Nu alltså 2-0 till VOF. Har spelat i 3,5 minut. Västningar här av stadion. Andreas från här han vissar. Önchen utan hans Eli som kommer efter och för stäcka som skjuter lopp någon. Han spelade knappar 4 minuter här i Västmanland. Stavan 2-0 till VOF emot KIF. Näka av folk kom i hallarna att hitchas snurrdes någon men inte fullt i över. Det hade vi kanske väntat fler folk men det kan vara att det kommer drossant. Det är så inte så att det är en outgörande dyster för berglinjen. Filip Jojic ökar till 3-0 och i samma omfärre blir Rune Johansen kortar ut i 2 minuter. Så tänkjer målbräckorna tänkre tja Kolfringen tar 18-4-3-0 och nu är det alltså ösne en med vår färg av till någon kommande lötna. Kolfringen röna här. Här var Asa mittfyra, Hans Elia vänstra backen och Andreas och högra backen. Fredrik via vänstern här. Så utåt till Asa. Mladen kommer väl ut ur målen. Han är väl steg väl här första lötna. Tar här bara så första mål till gåar än Kolfringen. Och det är så att jag ösnar tror att vi F-vägen hos dig så mycket väl att de skotten som är kommen framåt Mladen i VF-malen. De har varit så mycket pressa i att han är inte större stroblagar av bjärga dem. Julian. Skjuter väl upp om Mali här. Knappa minuter efter av utvisningarna från Rune Johansen så Kolfringen alltså en mer färdig nu i 30 sekunder trätt. Spalt halvan 17 minuter av dysten här står han 3-0 till VF. Så har det bytt om här så Hans Eli är mittfyra, Andreas är högre backe och så Ase som är Janne mittfyra kommer backen. Skiftar det efter här. Fredrik Sørensen skjuter första KF mål och det kommer väl upp ösni här ute av vänstern. Fick plaffa ett skott av sted och lumpa i Mladen i VF-målen. Så nu står han alltså 3-8. Släpper där stävjen och här Andreas. Ja, det gör där. Fredrik. Räckve Veje som bara har in i varje passion. Skiftar sig ut vid Asa. Och nu släpper Rune Johansen upp i pass efter. Så nu KF alltså fullmanna. Ja. Så vill Asa ha lagskipan sätta värsk här. Missskiljen här mitten där. Att han kan spela han ut efter avanchen till Fredrik. Men han var så färn in iver. Här ger vi så Västmanning och möjliga för att komma upp på 4 mål här. Julian. Ja, skulle kanske lyckas slå bollen i hörna och vet om de kan skipa alla spelet inte bättre. Jäder här. Så pitchar upp på nutchen här Västmanningar. Filip. Ache. Atte Filip. Och lumpar. Och jag för någon som hitcha så utland att lära spela Julian men spelade han så inte roa stryknem. Han var väl inpackad över här så att det blev lite 20 meter kast.
Nu ska också ganska till att hämta här. Ja, att hålla domaren i ösnö. Nu tar teachern öliga löt det. Julian Olsen centra skottas det, men här är inte troplökar in i målen här till Emil Dam. Att ta sig av här som skott någon. Här var spalt och i knappar 8 minuter. Stövan ett 3-1 till VOF i möte KIF. Rune Johansson nu mitt 4 till Kolfringon. Och här var framvis Andreas och hans Elia kvarsen i batche. Andreas. Tar Röjna alla tyna vid nutjon kombination och nutjon oj. Kommer så tja naka ekvis lite ut här. Ja, alltså Dam spelskipar ju lötna så Röjner att sätta system i verk här till Kolfringon och till som jag tror så att det nutjar skipan i kvarja för alltså han tar jag allt katalogen nu för jag vet inte om kunna släppa till det så här upplagt och Malmö-lagarna här måste vara ju en men här vill flöjta Argen. Det står en fallscreening eller vad det är eller man har haft foten innanför det. Och Västmningar har ringt via få sig kontrafasen upp på köra tar släppa kötta stäm men så då kommer man igen och finner det att det inte får gå i förstbilde kontra och så istället skulle röna i airbilde men så blev det synter rotlet chatta mot har ända nästan kvar för vi att lyckas slå bollen i hörna och fria spel så alla spelar nu tjon. Det har då inte just det så för. Jag finner där här Andreas var kommit i gång för att söka med det kast här inne. Emil Dam och Jackson i Malmö här. Ja, så är det möjligt för jag kör en mot ögonen till Asa här. Röjner att finna Tony in i strykna. Jag har inte sett ju Tony han känner vi och i systemen hur skrina och så men vi tar inte nästa spel in till strykna till Kolfringon. Det kan vara ett vapen som tar mankla att aktivera. Här var alltså bara skott i 8 mål här till Udist någon Kolfringar. Står han 3-8 till VOF och vi då spalt i 20 minuter nu. Hans Eli, här är målöjtje och han skorar. Så är 3-2. Filip Jojic röjnar svära efter vid presten här för Östen returen själver och han är öppen och skottar någon här Filip. Men searcher för att Västmningar var ett anloppe. Julian. Ja, Rover som kommer vi in av stryken här. Filip, Julian efter. Så är platsen ja, stryken var så shooter eller kvar det som väger fälten här. Fredrik Sørensen för ett guldkort och tar vara brottskast till Västmningar till Filip Jojic som tar det. Här är han trycker Filip. 4-2. Filip Jojic alltså skjuter 3 mål i det. Julian Olsen skott ta 4 mål i chatten. Han spalt i 11,5 minuter då han 4-2 till VOF. Nu ränner KIF så vi Hans Eli som spelfördelare. Här var Fredrik Abatchnon så rör sig efter mitt fyra här som ja, här var Shirley Negra spela till John. Rennskott, ja. Minkar månen till 4-3. Amsterdam. Han spalt i 12 minuter här och så kör vi ett sätt här till Västmningen kontra komma i airbild som det blir beina vännen så en rottelig affär. Röjner Archie Eilsnes men Emil Dam som östnyer kom handla väl från början. Här är bara 4 mål för en Jöknen John. Vi har haft flera fina bjärkingar i KIF-malen. Ase
Letar efter målökon. Finner hans Eli. Han är pressad över att köra åttare suje här. Tja Bjärsta Hansen. Och ta Gerda Rinktron att släppa fram Vimlaten i malen. Ta såg vi att Västmänningar tar standa väl i vägen till att få pressa KIF-arna till att skulle avsluta åttare suje. Alltså ut från vankonon och åttare suje backkonon. Och ta bluden också språkskjöten. Ta Gerda Laten också går arbetsomstår i malen. Fredrik här mitt fyra, men ta verer dömt och emot att Diamond och en felskrinning att la kvätta så är. Så alltså två li här av alla som bär renna väl efter. Det vill jag gärna spela kött fram efter, men det är ringt att få kontra så skjuta loppande att dricka ta i vägen är så skjuter hem. Två blivit av mål som hese. Filip Jojic som simpelthen tar chasna och ägnar händer. Rune finner Rekva Veje halt jag där inne i stryken i här. Så nu står han 5-4 till VOF. Har spalt och går 14 minuter här. Filip som rönner sig. Emil ständer rätt och i malen här. Seli Rune. Han får leverering. Så har player att göra domare uthållnar. Då vill jag ofta ha. Och Leita där ut av strykna. Tony som är kommit rättliga längt ut. Tar inte så här brottskast för hjärta. Halt att han vill göra det kvar i skottlötene. Men det är så ett frikast till KIF. Och i samma löte teker Jeppe Borsk. KIF vänjer timeout. Rundgangsspil, hvor han selv kan komme fra første gang, eller i arbejde noget med det. Overgangsspil, hvis vi skal, så skal vi have overganger til et løb ind mellem 2 og 3, og så skal vi få skud. Eller også skal vi have dem ud med midter. Arbejde med Jeppe Borsk, KF-njäre, som brukte sitt timeout till att ta sig om allopspelet till Kolfringon och så stora mån vill ha justera några ting i skipa i allopspelen så i system någon kostar då vill jag ha männa placera här. Och till det som det snabbt in att det här var ringt vi har komma till upplagda Malmö-läkar av rött och sujon så har vi pressar till att skjuta av åttare sujon också ofta. Här är en fin möjlighet till Saddam. För Boltrand emot vägen i här för oss nu ett brottskast. Till Rune Johansson som tar till. Blatten har stått väl här till och det snön för så jag hade Rune Johansson som vinner hesa första brottskast och Elena för Kolfringar och så är 5-5. Jag vill ju shortla släppa bollen någon Asche Esnes som rönner att vinna Liföl och någon några löter att den har hemma på. Oj, det är några utskiftningar nu. Alltså Ase och Samal här, allt möjligt som ska in nu.
Så är de män kommer på plats. Fröje Veje som är kommit in av backen tja Kalfringen nu. Här kan köra Marla men i en mot i ögonen tar han kommer in i hans stövnar. En struplös som låter i målen och tar med till hans skott någon. Och så till Fredrik. Skottet för väl om man för det. Väl funnet här Filip som finner Andreas och Stanchen Bjergar för Emil Dam i KF-malen. Västmeningar var det all uppe här. Har alltså spalt i 16 minuter nu och stövan 5-5. Atje för Atlanvägen själver. Jag vet inte vad det är vi skåten och tjatar mån. Och öliga stora mån för att det är brästant ner i golvet. Tar Atlan några skjuta ner och ett stossa skåtene. Men öliga ofta pressar det bara ner i golvet. Bara framan för Mali. Och det gör det inte rinkt Emila Bjerka i Malen. Här så kör vi det väl placerat. Skåt, Sjurur Olsen. Som lägger Västmeningar. Och 8 efter. Stöva nu 6-5 till VUF. Fröje Veje placerar skottet väl och handlar av hatten här. Och Jaunar 4 KF. Stöva nu 6-6. Här var spalt i 18 och en halva minut. Västmeningar nu vid Rona och högra backe. Arche färden ut att kvällas halt igen. Ja. Och nu finns jag Agnar Johansson in och strykarna. Shooter från Rona. Nu får han Atlanvägen runt själver. Så vet jag inte att det är öliga onökt vid dömensna och hata tøymer dömar nog inte mer. Nu har han finns nog. Rekva Veje som motmäler nog till att få en munlig avvägning från domaren någon. Filip till Julian. Leitar efter målögon. Filip Jöje står standa kompakt i vägen Kalfringar. Vi är färner vill jag ha då långa borster. Han finner Andreas här inne. Han rör bara släppa bollen och satsar ganska bara brottskast och att Räckfot täcker innanför det, men det är till att så kommer det kast. Ja. Att det är Filip Jöjic då han är allra bäst. Fläckar första skottas det så är åtta näka som helst avvägning och täcks själver mot returen och skorar på han. Lägger VUF 8-6. Men så efter en första löte här Västmeningar Bulsauras det kom fram om 3-0. Så här var Kalfringar klara att fyllt vi så igen ta. Till svårare än morgon 8 mål Amone. Sönast och gå lötna. Fröje Veje som ändrar i hotmotöken vid Samuel Johansson. Samuel Johansson som är vi efter nu efter lökban.
Ja, han var innanför. Skulle annars akkurat kalla Fredrik Sørensen för öjliga oöppnan att det skott inte för in, men tar för in. Och jaunar alltså för KF. Står nu tjej. Och Emil Dam väl bjärka här och han kommer ner vid öjliga affär. Han sa faktiskt nu till att få sin drift. Och som laten vi har någon lika gammal man säger Richie hinner ända någon. En frallig målmanslöta på vägen. Först en reflexbjärging här till Emil Dam. Filip som skjuter utifrån och Emil var som köttare när och bjärgar och hinner ända någon som frilebare som laten kommer väl ut ur målen och bjärgar. Har spelat knappt 22 minuter nu och står han alltså tjej. Filip som kör shoulder. Nu Jan från finna det så att Filip hesa för av vanchen skott för stanchna. Ase, nej, Fredrik. Så Ase. Frøya kan klara en mot øynene. Og alt ut til Rona. Faltsen vil ikke mittelbeinen i amlaten her. Så det Vestningar tar i uttalet til for nu at Rone Johansen kommer på plass. Så nu KIF-verjan atter her som hun skal være. Så vill VOF-vänjaren Inge Olsen ha timeout. Det två ärdister som igång i lötene. Och Skala spelar STUF och Kintel och här är det 20 minuter spalter och Kintel är 8-29. Så alltså 8 mål av månaden till lever som en spännande dister i det. Hindestren är i Höjvik här teker ha en 0-4 mot Norrstanon. Inte gröj över stövan man vara här. Men alltså bägge distren Kintle och Hesen distren är värt att följa vi och om man ska göra sig nära som helst vänner om att finna ut av hur släpper i FM-finalen. Det är ju väldigt spännande att veta kvärt li eller kvarje faktiskt. Har en fjärs 8 liter har 4 sti ner till KIF och Örnplats men här är så mycket nekvadister efter än att här är nog av stion att hämta in. Linus skulle spela sina mitten ösna flyer färger alltså att här var kvar annan efter så att säga. Så det över senaste veckan när Lewa att ja men nästan kvar det är en final för Hässelin på KF VOF Kintel och ja kanske minimum ösna för ha en fjärs. Spelas det upp att det här har var spalt knappar för 20 minuter stövande tjej. Filip släpper allan vägen. Emil har ösna gott tak av skott någon från Filip i Newmalen någon här. Får så som ett kast Västningar. Damarner har armen av loftet. Och Emil Dam munter i öppen här. Teitur kan få färdtjä som bollen ja.
Så blir det de har skipa i allopspillet her. Tjaka for en gång. Ase til Frøya. Fredrik. Røyna att etablera det så att det kan vara plats in i strykne till Tony. Blir 20 meter. Frøya kan köra en mot i ögonen här i av Samuel Johansen. Skottet för stanchna. Så är det Västningar hinvägen. Så kommer Magnus Müller ösnö av vattlen. Vi erfaren vid nummer 4 av Richnon. Av vinstra batch vid bulten nu. Leita efter Agnar in ja stryken i här. Tar vi ett gult kors till Tony Veje. Fyra minuter efter till halvlegs stående tjej. Her er så jant som det kan bliva i mittlen Heseberline. Ikke en særlig malryker for halvleger her til. Det først og fremst tog at det var et rimmar arbeid just i varje personen Chababon Leon. Standa vel, flytta seg vel. Gjør at det ringt til Melstå-personen at avslutta. Koma ikke til vi opp normalmålegene. Och det här alltså mannen någon östne gåar omstöver. Fredrik kan han släppa Atlan vägen. Det här gör han. För managerande fram vid Öjnon Westman 24 och öron efter och ändrar in och för lagt KF framom till nog först för idag om inte för högskov att Koffringar är framför. Nu alltså 8-6 till KF. 30 minuter efter till halvlegs. Så ska VF sjönda rönna svär efter. OF i malen här Emil Dam, han röstar ner härmar om att skåta här som snurrar sig mitten på en janon. Här finner att där räcker vägen jag stryk nämn laten som är väl ut och bjärkar. Kan hända det Koffringar varje dag alla på få. Så kommer det kast här. Här annars en av dem fav och färden om inte första färden det har vi sett att det faktiskt ettnast en lie att komma och skjuta lopp och fänga vägarna av sköva på någon. 2 minuter efter så är halvleger i Hesson Distnon stövan alltså 8-8 i mitten VF och KF. Här Koffringar som missar bollen. Så kan nog Archie Eilsnes, Filip Jojic och kompani köra hinvägen. Leita efter Andreas ut ja Vanchnon. Så börjar dra något från Västningar. Filip vill ha Agnar i vrom och strykna ja. Så är så att Archer kan släppa till skott och det släpper han väl där. Att det är effektivt och så tjär Filip pojkar kvar ska Agnar färra skrina och så ställer han sig här och så kommer Archer upp och bom så är 28 till VUF. Han går minuter efter. Fär in i sista minut av 4 halvlek nu. Och Koffringar nu alltså vi möjliga för att jauna. Och det här är en så jauna det är 8 mål inte men samstundes stor mental antydning och särskilt nu tar vi Västningar öka. Och vad hände så Tony Veje han vill korta ut.
kommer till att avräkva Julian. Han ska skjuta här. Så Tony Veja alltså kortar ut. Och så jo. Och 2 minuter, 40 sekunder så halvleikor och nu alltså Västmanningar 8 vid 2 mån och det här har kolossalan mentalan tydning och en så jävla distans med sån att man kan komma fram vid 2 mån. Sälja om de så klarar hålla sig till om Stövan klarar hålla sig till halvleiks men hinner Ösnes så hej där kommer väl vi check off och nu att minka om månen. För här var 20 sekunder att göra det. Fredrik Ase. Ja, det skulle skunda det kon 8 Tjej Fredrik. Ett skott som fer längt upp om och tar då är man helt runt här konkur allt grasat här KF-bunchen och Ösne tar i onökte vi dömingsna hade inksar att det blev taxerad den tacklingen här tar Fredrik Sørensen för upp tar vi det så inte tar lata ja tar vi runt vi pedagogik någon först och så kunde lägga alltså för att hålla så röna vita om tar kon slag kallt vatten i blå igen och löte här är hållagor det står mellan VUF och KF hållagstavan alltså 28 till VUF och som vi bäge så och hörte här mot ändan alltså synter av rumple undan om dömingarna särskilt och till en återvändande tochter alltid i öliga stora mån men här får vi så inte görs vi 2 mål måne halvleikor vi får ösna halda halvleik vi var åter vi 17 halvleik i sån det någon om inte så lunch
Så får det vara klart att börja sätta halvlek kvar löta. Här är det alltså 2 mål Amoni här och i halvlek någon till Västmeningar, Heimalie, VUF som är 8-28. Så vi 2 mål emot KIF. Och här omframt för att göra motbräckorna och syndertinkre så är det Kalfringar en mer färdig av någon här från början i 17 halvlek. Det är så att 40 sekund 4 halvlek tar var Tony Veje kortar ut i 2 minuter. Tog att han överkvaje Julian Olsen som får skjuta lopp för VUF och det kostar ju 2 minuter alltså av bunchen. Så i 1 minut och 20 sekund är då Kalfringar alltså 6 emot 6. Vi målskjøt ingeniør som kjønner for Filip Jojic som går runt han. Han har skått 6 mål i förhållet till för VUF. Är toppskytt här till utestnen. Andreas Røyne Sjolver och loppar ösne fräckt upp om maten och i malen här. Andreas Nilsen som minkar om månen för KIF. Stor antydning och nu tar det i minnelota kan man säga. Nej, vad säga så är det rent mentalt och att man klarar att skåra och just ner undertalsperioden som det så skarpt öter av förskon. Kalfringar ett nytt avlopp här. Släppa nog halskagar på sjur så här utvisningarna. Klarar kanske en ta komma upp jämnt nu. Tony Veje är vi efter nu så Kalfringar fullmanna är. Och 8 mål Amoni vi är framför det touchen. Andreas till Hans Eli. Vi hör fängaver här. Bjärste och Samuel som tar emot honom i vägen. Så letar där efter Asa Dammen tar det avgrutning från början här då i VF-vägen. Andreas kör ömma döjnon och finner väl Rona Johansson som kom i övergång av vanchen. Skåter brester ut först säger han nästan synd till att han tror att de får för någon när vi då ser en vi öppnar Malmö-överlöka. Nekva malen som kommer här till det är kommer och på sig längskåtene och pressa över. Alltså linje har haft ringt vi att spela sig till upplagda Malmö-överlökar. Och till sjönde till vägen ständer väl i banan ändå. Här väl funne och så är det stänkarna som ösne hjälpa målvägen i det. Det är en stank ut där i banan kan man säga. Här så för gång till Diver Ragnar Johansson som rör sig av strykne. Andreas finner Tony in i strykne så kan Västmeningar färra i skjuta lopp. Hans Kristoffersen här ensamatler och skorar. Så 2 mål Amoni efter stövan nu 11-9. Till VUF har spalt ut 30 minuter här i 17 halvlek. Så ett landa vi balten någon här som då vill ha av och som till också Rusk som är ända av balten någon. Ja. Helt så väl till balten då det snägga Harspik så. Kalfringar kvar vid 2 mot strykon. Asa Dam är färdig innan strykna att spela. Så man nu där så där vill Tony ensamma linje strykna nu. Asa innan i övergång. Andreas Ragnar Sjolver och klarar att
snytja skåt att rom, alltså att skjuta längt. Och det är alltså touchenda målet tja Kolfrinkon. Så står han nu 11-touch. Han var spalt i 4 minuter här i 17 halvlek. Taito Johansen för tilltoskasar handan läsa bollen här. Så har de möjlighet för att jauna en affär. Kolfringar har vi kört lite tid och nu tar det där senast. Så ska ja, nu blaggar han på ut. Simpelt än. Nu skulle bäge Rekvaveje och Bjärste Hansen. Så Bjärste Hansen tja VOF och Rekvaveje tja KF. Bajer ut i 2 minuter. Nu köra Kolfringar alltså utan Malverja och i allop någon här så där är det 6-5 tar jag utan Marlota och i allopspel någon men spelar så hinner vi två mot Malle. Så Ankor ska ut efter. Seli, Lasa, Andreas. Då lägger Andreas ut. Och lovar Emil Dam in efter Malle. Få oss till att säga broadcast Kolfringar. Det är Rune Johansen som ordnar till. Blaten! Färbjärka här så skåten om. Först vi är Fralukar Bjärchenko och så akrobatiskt kastar han sig in i målet att stäcka bollen som är av in i målet. Stor antydning för Västmanningar och Östen nu tar här var en man ute och nu spelar tar Somlös utan Malberga och i allopspel någon är alltså i Marlota nu en löte i allopspassion och spelar vi två mål i 4. Julian Filip det där Ankor ska lösna komma ut så att Mlaten kan komma i mål efter. Filip börjar alla på syntesis och John. Arche. Så plats till Andreas. Och så bräster batten i stancherna. Malje tömt. Nej, Mlaten är kommande på plats efter nu. Att det där Joshua Sint och skjuter i av Kolfringar så att det kanske kunna spalta på tömt mål här. Men tar kom på plats Västmanningar. Står han 11-touch nu. Han har spalt i går 6 minuter och 17 halvlek. Och så finner Runa. Sådan ska halta Gerast ett fralukskott av Vansnon och så är jämnt 11-11. Och bägge linjer är fullmanna i. Här händer alltid sen. Jag kan se där nu ska golvet kanske torskas. Ja. Det är nog det som är avfatt här. Bägge alltså fullmanna i efter. 6 minuter spalter här i 17 halvlek. Stavan 11-11. Ta färre svärnek tattar mellan VF och KF. Det är lukkat tatt som det är av stigatalvene. Här är KF framför vid 1 stige. Han var 25 stige och öronplats i eftersättöltene. Medan VF är att 3 plats vid 24 stigen. Här är det en också större månader och det är att KF har spalt öntest flöjre än VF. Teitor som fylltje vi här och så antlan vägen in av batchen och kanske inte inte in i måltagen men det var just en broadcast. Filip plus Aga Elsnes en perla och en skott i här. Fraluk längskott. Aga Elsnes läcker VF 8
12-11. Så gånger det kött in vägen och Samuel Johansen, han ska ut för hälsa Gerarna till Lydia Divas och i vad som tar Östen John Rekorst. Gerard tar nog, ja. Tar samråst inte lunch om att det var inte nek för Eve om att Samuel Johansen kommer alltså och sånt och kommer att ta om så utlagen kommer att ta om Holsen. Och gå vidare vad det är som för in. Vad det räcker väg att kvar det var. Och ta vän och räcker väg. Så nu alltså Samuel Johansen som får rätt kors efter har vi ju att säga att vi kan ösna mot Kindle för 2 distans så han har alltså akkurat ute vid karantän och nu alltså efter utkarter. Och det märks samstundes att Västmanningar skulle spela i minnelåta i 2 minuter. Stavan nu 12-12 och tar färra nu i allop vid Taumon Male. Alltså 6-6 och i allopsparsen Västmanningar här. Och räcker varje komna fötter att dra östna. Filip Jojic broderar sig allan vägen in själver och tar kanske ut som att bollen är svär in men tar döma mål så det är nog det att tar färra i mål och pressa ut efter och här Kalfrinkar efter som jauna böjna vägen stor önögt tja hemma av skåren och ösning av VF-banken om dömingarna här. Sjående tar lättast att skälta till ofta domarna och tar få av vita efter det. Stövan 13-13. VF framvis en mer färre av någon Emil Dam vi har Fralukar Bjärchink här. Och till visst tror jag Västmanningar har helt vi har spelat sig till möjligheter. Då spelar vi 6 utläggare och nu allop någon och komma till fina möjligheter nu. Schotten tar i minnelåta men det är det ju inte i allop någon att spela utan malväga. Har spelat i 90 minuter här och sett hållet till Stövan 13-13. Kalfringar nu vi har någon upplagt någon möjligheter för att komma framom. Är då en mer flera. Och här är ordentliga kommer igång till avskåra fjältna. Andreas får inte vidkänning för detta målet. Det har vi dömt i Meldion och var inte fet eller fjättar döma 4. Så är Västmanningar efter fullmanna här. Arche, Filip. Alltså missar han simpelthen bollen Julian och här får Teider Johansen 2 minuter. Så nu är det Kalfringar som är onökta vid dömingarna. Så nu alltså Kalfringar en mer färdig av att någon i 2 minuter har spelat i 20 minuter här pura jämnt med Lineberg Stövan 13-13 Julian Olsen och nu en boy öppen möjlighet till Hans Kristoffersen. Han släpper inte oss där och här kommer det på vägen. Ja, det är hennes dörte nog efter att Räckve skulle vara utvuster. Tog sig till Holsen. Jag vet inte om det var helt så ekvisligt. Filip lumpar vägen här. Skottet för fram vi färd till så här ett brottskast. Och här är allt sansalest av bunchen och här. Kalfringon tar få en utvisning. Och jag säger alltså bankaren och om jag inte får halskav så är det ja, det är Teider Johansen som långt och erkortar ut i 2 minuter. Det är så mycket när om sig ut i bunchen att domaren är efter Joa bunchen om 2 minuter. Men det är nog flera som röpte nu har så det bunchen här. Så nu alltså Kalfringar 2 spelare färdig av ett någon.
Det är ringt att hålla skilla troppen hon här. Ska ösna välja sig öarna ta ut fick själva vik för ta live vad ska ta lag han ska ta i vägen som kommer ut att ta sig här utvisningarna. Filip Jojic är vid brottskastet. Skorar för Västmanningar lägger vi för 8 14-13. Så lägger Västmanningar störst trust av alla spelet till Kolfringon. Mansverga Andreas. Han som filtrar någon öliga tatt. Röjna är pressad till att göra fejler. Får Kolfringar brodera sig i köknen. Hesa vägarna. Så är väl sloppet. Tar är alltså två spelare färre. Andreas släpper alla vägen. Färre brottskast. Och så är det här om man kör körs när vi rekorder in med en. Jo, Hannes Kristoffersen vi rekorder ut. Det är inte onägt sagt att bänken skiftas om att skälta och jubla om domare average här i det. Hesa fer alltså Kolfringar väl nökter får brottskast och Västmanningar alltså vid 6 månader. Men nu är Rune Johansson ösna för att bränna. Absolut inte ett imponerande brottskast här. Rune Johansson som simpelt han skjuter upp pom. Hej annars en upplagda möjlighet för att jauna och det är väl sloppet till Kolfringon. Det tar av alltså varit 2 män färre av ötlen och nu en gå löte. Om 13 sekunder så släpper Teitur Johansson i spel efter. Och så var Aline jävn, alltså 6 mot 6. Nu fäller han en utvisning. Men Kolfringar släpper och jalop. Och det är som om att det är stämningen vi att skälta om domare average det är brotts som till för som rotas ihop i höllen i här. Nu Kolfringar vid timeout. Jeppe Barsk vill ha ordet av synarmän. Det är ganska fint om vi då bara lyckas slå sin dra kallt vatten i blå i här till öjeliga geister av Babon Leon av Babon Bankon av Ötlon i höllen i här. Har var urlagera Europa av domarna. Men det är också att det är spännande. Det är jämnt i mitten så bei linje. Akkurat nu är det Västmanningar 8 vid 1 normale, men i stora löten av dess någon hävd och ösna vill det pura jämnt. Jeg har ikke noget som helst for til indsats. Ja, så skulle det lukka ha grøy og hver kan fære inn og hver ikke kan fære inn til Kolfringon. Det er ikke å si til her. Sånne går utvisninger alle veier at det er ikke alle skila hver inn og hver ute, men nu är status att Kolfringar är 6 spelare av Ötlenon. Det är bankaren som öjer utvisningarna ut i 30 sekunder som är efter av henne. Och till Västmanningon är det tar ösne 6 spelare av Ötlenon. Här är utvisningen till skila öjnon spelare. Men nu alltså 6-6 spelare. Rune Johansson gör det gott efter för brottskastet som han brände och Janne. Hesa för ett fralighetsskott av Vanchenon och han jaunar för KF. Står nu 14. Och i samma omfärre är det Hans Eli som får en snutt här till Kolfringon. Det är Vanch för det är. Hans Eli Sigbjörnsson som ligger här. Så utleverar i foten någon att han nu finns i ilt. Typiskt är det så att spelare kan ska bekla eller komma simpelt till att länta skoff. Det kan vara också försträckt. Det kan vara allt möjligt. Nu får så vi ös att veta om det kan ta på inna. Kommer där ut vid skånen så Hans Eli.
så för mig några fylltja efter. Så kommer Hans Eli Sirbjörnsson ut. Och ur hinnon distan kan vi fortälja att skala här STUF tar emot Kintle. Här är gesten ur Kintle 8 vid 2 mål 25-23. Och i Höjvik här har Einwald Fjärs teker emot Nashtanon. Här är jämnt 21-21. Och här i Västmanna är ösne jämnt 14-14. Agnar Johansson lägger hemmalige av 8. 15-14 och Mlaten släpper en tag på plats i målen. Och nu är det Kalfringar efter fullmannager utvisningen som bankaren fick och Janne hon är utronden. Så nu alltså Kalfringar är med för flera av att någon alltså Marlota och en gång halva minut att rätt. Ta för utvisningen till Hans Kristoffersen över utronden och nu så släpper Västmanningar att spela Scheimans av att någon. Alltså, till Andreas, så är plåset av Anston, Teitur Johansson. Skjuter längt och Jaunar för KF 15-15. 3-2-8 och så är det Västmanningar efter fullmannager. Tar vi Julian Olsen som kommer in här. Har spalt ut 13,5 minuter här i 17 halvleikes. Då är han alltså 15-15 i mitten VF och KF. Julian finner Agnar in i strykene, søker plass. Det var det ganske skyldig galt, ja, Sjure. Så kan Julian køra inn mot Jøynon. Lompar røysene. Skjuter i blokken, og til lompar malverjan Emil. Og så er Västmanningar 8, 16-15. Mlaten kommer vel ut, og Bjarkar som skått noen her fra Rekvaveie. Det blir altså brottskast till KF. Så nästa broadcast här tog Rune Johansson till ett nice lunch väl och hälsa för släpper fria vägar röna sig. Maten störst spelande i VUF Malenon. Och tar hade där en ta år i timeout någon Janne Kalfringar här vänjaren Jeppe Borsk säger vi spelar när ja till en gå Malberg vi spelar mot men vi måste bara röna upp att imorgon lägga upp att imorgon orske och jag placerar skotten rätt men här så kör vi alltså till en störst spelande Mlaten som har ställt sig i VF Mal efter i det. Så en fejl avlevering här från Asadam. Tätje över Västmanning och möjliga fria köra kött in vägen. Kunde komma fram om vid 2 och nu Filip. Och han är friare och Lamage. Öcher för VUF 16-15. är alltså ösningarna tutningar Mikael fas i autist någon här ökar sker efter att spela och till akkurat nu vis analys ska rymma från hinnon så är detta ett öliga gott utgångspunkt att göra det. Nu skiftar där ösne Malverja Kalfringar Emil Dammer kommer ut och Marcus Möllbjerg för i KF Mali i stegen. Kalfringar här Reina Minka och munnen. Andreas. Så Fröja släpper han alla vägen i köknen. Reina skjuta. Affär så som heter kast här. Och här är kön jag stryk när jag får fingrarna handa bollen. Tar få Minka och munnen Kalfringar. Nu alltså 16 till VUF. Låter vi att det är en öliga det är en dyster som vi tar över och snackar över luggan som man vill spalter har vi hur säga så här vi skälta här vi checklast att så fram och som tacklar handbollsspel någon så väl. Men det ser ju utanför något om hur så står en tutningar som dystern häver. Oj, annars väl spalt här. Och Stefan Julian, men Marcus Möllbjerg kommer standa väl i KF Malnon. Så Kalfringar möjliga för Jauna här, Teitur Johansson.
Rune vill att lucka slå bollen i hörna, lucka få skipa det här allopspelet till Kolfringen. Alltså in att skipa spel någon. Andreas släpper alla vägen och jaunar för KF. Seichan. Risa står antutning för Kolfringar att Västmanningar släpper stäv i Hasson. Ta sa annars öjla välkörande ut tror VF och Janne kom från vid 2 mån och hade akkurat efter det någon och lugga som vi nog gå en stima och ta allt avgörande för Kolfringar att tar inte låta Västmanningar släppa undan ta. Så nu efter pura jämnt. Seichan 13 minuter efter att spela. Filip Archie Ejesnes hever stilla kanonerna väl in i det. Hever Bustockon några gåskott utifrån. Lägger efter Västmanningar och 8. Nu Archan Seichan till Heimalie. Friveje som röns för skottet, men Mlaten störst spelande ut det, tror jag säga. Hur teacher öjlen ett skott. Ja, nu vill jag domaren så tjockors Marga hämta här. Västmanningar lägger störst trust av all uppe här till Daimon. KF och så lite offensivt och pressa där. Välja väl, flytta sig väl och snär så skulle. Nu ska också hämta spelar och Andreas. Och lägger till Tony att sin strikne. Vad ska slanche tar Tøyma och boja efter skott någon domaren till en löda sig ändå fick gå armen upp. Nu vill jag då knocka och också att hämta kött. KF alltså möjliga för att jauna här och som att domaren simpelthen på i att fortälja dem att det skulle komma ut förrän han över flöda där igång. Andreas klaffar av stäm men skottet för akkurat uppom. Så tog inkommen till Ingo Olsen att ta timeout. Västmanningar alltså 8 vid 1 normala. Här är då knapper 11 minuter, lagar 11 minuter efter att spela av Dystnon. Stövan Archan Seichan till VOF. Dystnon skala STUF nu av 8 vid 1 normala. Här är 26-26 till alltså Kintel som vi kör STUF. Man ser akkurat mer att täper Kintel här. Så blir det öjliga tungt att ta när röka finalplatsen. Så känner jag hoppas check på Facebook att nu blev det 26-26. Så här är det en spännande dyster i gång. Skala. Här är Västmanna alltså 8 mål av Mone, 11 minuter efter att spela. Här är Archan Seichan till VOF. Och tar alltså nu vi möjliga för att komma från vid 2 mån. Filip till Aka. Julian, eller Schurer och Schaga.
Rune kan han fara alla vägen för Västningarna. Han blir stäckauer. Armen är uppe, tja domaren någon, ta med sig att här ska också hämta, tja Västningen. Skulle sucha en enda en avlopp någon kött. Det kan alltid ända via Filip Jojic bara plaffa till shoulder, ta playerna då väl. Det kan också vara Archie Elsnes. Här är det flera av EF-linnen som kommer skjuta öliga längt utifrån. Så så är det klar ut. KF är nära att ta emot det. Ändå Cheshire. Så kommer det kasta flott ut av backen här och långt in i snö, alltså mot så kommer det linjerna. Touch över Philip möjliga för bra shoulder. Hans affär är kanonen inte ordentligt inte till. Kolfringen nu möjliga för Jauna stående Archan Seichan till VUF. Går 90 minuter efter att spela här. Fröjeväje. Till Asa släpper halt under men väl så inte skjuta och istället spela in till Tony Veje som är rättliga väl inpackad våra strykna. Och så som skytter släpper så långt in så kan det känna kloss till strykna innanför. Så blir det efter en utvisning nu efter råk. Men höjter, tar spänter, självan det är där till. Det är en tudninga mycket dyster, men det är alltså inte pent att sucha folk klandras sånek. Alltså att det vill checkla sånek, det vill skälta sånek kvant han öjnasta dom som fettler. Hesa vi är gångt ut över kolfringar. Stövande är alltså Archan Seichan och KF nu en lägare färre av Vättlenon. Det halte alltså Tjever Västmenning och en öjliga upplagda möjliga för att dreja från nu. Spurning näs om tar klara att täcka av. Så att om inte för helt ska så då allokal hilna samtliga väl till kolfring och tar över i minlåta. Tar av steg så väl. Vi vägen att ta. Men så det här Filip Jojic. Öcher för VUF stavar nu Archan Seichan. Och nu KF alltså välja att ta målvägen ut ur målen och med att spela allopspel så tar det då 6-6 i allopspassion. 2 mål Amone. 6,5 minuter efter att spela. Det är alltså avgörande löta i dystnon. Nu kan det ringa kött in vägen. Västmenningar stig skunda dekon så är det 3 mål Amone. Det är det här. Fantastiska väl skott det här. Helt attrig av Eknar i halve. Det är nog Archie Elsnes som center hassa perlerna av sted här. Och vi såg det ofta att Line tar målvägarna ut av det färgalopp. Och så röjna hinnelinjen att skjuta på tempmål. Och det är faktiskt inte så ofta att ta räka. Men här så blir Kjatan öjliga väl. Så nu alltså 3 mål Amone. 6 minuter efter. Ta ligger väl i handen och tja Västmenningen i lötene. Tar här alla möjligheter för att göra det här liot.
Så är spelet till Jobater här 6 minuter efter att spela. 3 mål mot Västmanningar är alltså 8 vid 20 mål emot Seijan. Jeppe Barsk tar timeout. Och det är alltså ösne timingen till det till nu och ska göras. 3 mål mot och 6 minuter efter. Det snurrar sig om att känna såna visioner till och nu tar skulle slå till Kalfringar tar skulle göra också vi efter nu om tar inte skulle tappa en disten här. Vi följer framvägs gångten av skala här STUF och Kintel spelar. Här är jämnt och lötne 28-28. Alltså ösni en serie spännande dyster som är igång till här STUF emot Kintel. Och till så är så Kintel vi går on ursliten här senast ni har meldat sig in efter och efter FM-final och ströje. Men jag vinner då inte av skala och det är så väldigt tungt så där man tar inte att göra med klocka på om det blir matematiskt och möjligt. Det blir det nog inte men det blir tungt så där när det kan finalplatsen får det inte sti nu. Men här är det ekvidister efter att spela en till ett fullt ungefär. Alltså Linus skulle att spela emot kvarnören och ena för att säga att så här är det inte outgörs men kvardister är som en finala till motto i efter set nu om det är. Och det är inte minst skaldande här och i här som distnon. Här Andreas Nilsen som minkar om månen för Kalfringar och Tutninga Mitchell mål som tar på här. Stavar nu 20-18. Philip som spelstyrande här, Juliana Batchnon och Arche Ahino Batchnon. Så Julian är niver här, Arche. För sure vid Sarasne. Bjärste Hansen bärger sig och tjöknar vägarna här och Arche 4 VOF 21-18. Andreas i hinnändan under mittelbeinet under laten i malen. Effektivt. Och nejot tja Kalfringon. 21-19, 5,5 minuter efter. Arche släpper han Atlan vägen. Marskos i mål någon för Bjärka. Så kan han skjuta lopp sätta sig värst in vägen. Och som tar Noah komma plats och Arja det gör de nog. Andreas. Bladen är kommen. Är standardast. Och här som bättre blir dömt att till högra Västmanningen och nu är räck för vägen. Efter utvuster är det inte 3 för. Om jag har tagit rätt så är det 3 för Räckvaveje är ut kartor i 2 minuter. Och det är ju så allt han har lyckat att göra någon diskvalifikation. Nu vet jag om jag har tagit skövt. Jo, det är det. Det är 3 för Räckvaveje nu. Alltså kalldömter ur som distan ner. Det skulle bara mangla, alltså det är utvisningar och rejkors och till alla vägar och det blir skälta och det blir rapt. Kjalt vattnen här i höllen i Västmanna, här var Lasse att skälta och råpa efter domaren. Men det märker alltså att Kalfringar nu är en mauer färdig av höllen i 2 minuter. Räckvaveje släpper inte in efter i helt som distnon. Han får så inte likeban till nästa dist. Det är trutchar utvisningar som gör att det är korset. Philip
som röjner att släppa Atlanvägen här. Och här är vi uppe till Sjure. Över brottskast. Taito Johansen. Som kommer att stanta och överräkva. Ta i Sjure leper in av Vansjonen. Kolfringar skiftar Marskos ut ur malen och sätta Emil in efter detta brottskastet som Filip Jojic för att ta sig av. Filip Jojic som toppskytte här till det här skottet nutje mål. Vi har hettat här tutschenta. Lussos Spurs, det kommer här. Filip Jojic placerar brottskastet väl och överliga i malen. Så är det 3 mål av mån. 3,5 minuter. Detta luktar av sikre till Västmanningar. Men Anchili utan 22 Nuychan. Kolfringar i minnelåta och i 45 sekund att rätt. Ase till Fröja, till Andreas. Ska det komma utifrån? Ja, men så kommer det ofta från Andreas Nilsen. Och nu Filip Jojic ut i 2 minuter. Det är nästan undantag att Berlin spelar fullmanna i det. Hesafer Filip ut i 2 minuter. Alltså Berlin Jön och i mannen nu kommande lötna om en halvan minut och Kolfringar efter fullmanna är. Nu Andreas Nilsen som ska röjna sig emot Mladen. Skorar tryckt Andreas Nilsen. Annars är det öjligt trus som har lagt av han här och snart avskåra plats någon. Så ser jag att avskåra fjälten här i Västmanna är vi upphattat i det. 22-20, här är det 30 minuter efter att spela. För alltså in i avgörande löterna här. Ändan av Destinon. Verda VF, Verda KF. Västmanningar här var gåkorst av håndene. Här köras det upp att det bättre. Rune Johansen skorar till 23-20. Kolfringar nu fullmanna här tar ger annars och kött av här. Tar känna väl trusten nu KF. Tar vita väl att de skulle skunta sig om de skulle klara att få stivisar hemmater. Och så märker det simpelthen när man kommer till att avsluta och på under en nej var står runt 2 år ganska. Nu vill Jeppe Borskava sina män ut av välja mer offensivt. Han känner tojarpressen. Touch över Runa Johansson möjliga. Koruja han. Allt är kamp någon. Västmanningar. Nu framför vi 4 mål. 24-20. Detta blir tungt för Kolfringen att nå. 2 minuter efter och 4 mål av månen. Och så gör vi det efter. Checklar Rui om döming. Tar Gershette av Västmanningar i Kolfringar. Taito Johansson och fixar talja. Skruvar skåte. Stossar där under Mladen i målen. Minkar månen till 24-21. Spurningen ner om till försönt. Ta får vi nu Asucha. Hetta väger. Ta vi efter Skelda nu. Kolfringar markerar för att VF-malvägen är kommen oräckliga ut att det är en fel utskiftning. Ta öjer så om det efter rätten att göra en utvisning, men tar jag inte sett det så är det ringt att döma det. Och jag kan helt inte se själv om det hänt. Vi såg det inte här av härifrån som vi stannar. Men här är alltså timeout vid det och i avgörande senaste löt och övis ner till någon VUF och Syrskaus här. Framför vid 3 målen, 24-21 och genom det som samman omtidigt över jauner, takter, spännande, allt gott om det. Men ösne öjliga näckmäster av rumple om döming.
mamma för filmen av vattnet. Akkurat, jag tycker inte att det är touch på något sätt kan antas. Det var inte. För sig att han är satt. Det är folk som dömer, det är inte maskiner, det kunde inte så allt. Tar välja inte att döma näka. Självt om Kolfringar har markerat för att ha sett Västmanningar skifta skarpt ut. Ta för Josh näka vi nu. Kolfringar regnar som friast av Fylcha och täcka mer om att de andra regnar att få Västmanningar bara att avsluta. Skåra här till 25-21. Så är det Taito Johansson som ligger efter det. Taver nu på efter att veta hur så ständer till. Taito Johansson och som till Uis tar nog vilja ha intlansare. Till Ilta Sucha att Kolfringar skulle få att komma efter här men det är inte det avskriva där röstna. Det är alltså nu är nog finns en snutt i anletet Taito Johansson blöjer ur nösne. Det kan vara en alpoj, det kan vara allt möjligt som kan ha tid i här. Näka att torska vi här för att stäcka blöjningarna ur nösne till Taito Johansson. Nu kommer han ut här, Taito Johansson och Ferrösne. Ja, han får nog bara inte om han i skiftrummet. Ja, så där simpelt till allt möjligt praktiskt som Lukas ska ordna sig till något blå som är kommit av vattlen. Som Lukas ska torska stäv här. Tar nästan att säga att det är en spurning om att bara få det av någon så senaste lötna av distnon. Gör då 1 minut och 20 sekunder efter att spela. 1 minut och 23 sekunder. Stövan disteren av skala är liver och här har STUIF och Kintel alltså spalt jaunlike 30-30. Så här är vår Kintel sett sti till. Här som Andreas Nilsen minkar om munnen här. 3 mål av munnen, 1 minut och 20 sekunder. Vi såg det är en sista rond som Kolfringar gör. Det är med en annan vi att läta Västmanningar komma till sig möjligheterna, men tar tagga av kvar för Västmanningar. Så ja, nu blir bara mål åter och fram, tror jag väger som en av för minkar månen tar blå vi bara 3 mål. Nu så kör vi efter att tar nästan bara läta Västmanningar färra. Kolfringar vill jag bara ha då att avsluta för att få tyna släppa ju alla batter. Så det händer inte här. Ett undranskott som för ett trillande vid syna och 25 sekunder efter. Det är nog tid i en och här och här blir nog sett punktum. Andreas Nilsen släpper att skjuta senaste mål här i distnon. Tojen renner ut här.
Leot och alltså Västmeningar som har vunnit 22-24. Och i samma omfärd kan fortälja att Norsten har vunnit och i Höjvik har vunnit 31-30 och i möte har 1-4. Och Askala har varit Kintel och STOI har spalt jaunlike 30-30. Här alltså Västmeningar vunnit så här 2 tydliga mycket stig och i strämpan efter finalplatsen om Kalfringar är självande vänprottner om stövarna här. Vi får att röna att få samröver vi likar här. Vi tackar Rona Johansson bara på en vägen. Kan du mynda mig att alla det bara kött nu i omklädningsrummet men Rona 22-24 kan du då säga till det? Jag har inte sett vad jag får höjt på nu allt. Jag vill spela nu väl. Fokus för domarna för ofta och jag fast lagt utvisning kvar för. Så det är något lite ont att det vill man säga det är tungt. Ska jag spela dig om kan du helt som domare är inte? Nej, det är redan inte ens har bält för det så det typ. Men kan du också då att tid själv kunde göra bättre? Alltså vägen ständigt som så väl att när förra halvlek och med på 17:00. Och så missar vi det och tar plats på kött och så skrattar det. Jag alltid vid jag missar fokus. Simpelt det är vi alla vägen upp. Helt med 17:00 så skrattar det. Jag är nekvat dister efter den och det har Norsen vunnit har 1-4 kan fortälja där och STOI har fått Kintel har spalt jämnt. Till Ispartiet som har sett stig till kvart Joe Tatar och Sandra vann efter. Egentligen inte nej. Tror jag att det är som vi kappas först vid TVF där är det snö och vi tar på oss för långt frakna så nu är det köpt på själva mer. Det har inte ett med TVF som vi kan hämta 2 steg men till steg öst att vi måste ha för Janne vidare. Så det hinner ända kan ju ta oss väster men vi ska ha vi. Snack fylla det jag tycker så också är nekvat dister efter en och allt bliven en sån störst rocknestick om kvar kan komma finalen kvar. Är det negativt fylla för nek? Släsch. Andersen där mamma då gör nu när man spelar handboll och det är vi gör just naturligt. Också så. Vad är det du slår med på nu? För att kallt där listan här så jag vet inte när så jag lämnar så där det jag vet inte det. Så det där. Du ska släppa om man att tack för Ronny att du ställer upp här. Så var det vi då när avtalar vi Inka Olsen. Vi FN-jara som ständer här i Ivre. Tack han här på den här vägen. Inka Olsen. Ta fett lyckare vet det. Att lucka 6-0. Tack för det. Är man nökter? Ja, vi är väl nökter, ja. Vi har ju snett hinnerslitna hotas här också väl i åkara favör. Så det kommer väl vi har 1-4 läggs det till. Alltså Norsten vinner här och Stramtinkar spelar jämnt mot Kintel. Ja, alltså det är om Höjsingar färre lite för det är bara man lägger mycket. Jag är mer intresserad i att Kintel och Kalfringar att ha missa stig för att locka. Så nu Melbrä kanske tar man uppåt större men vi har så Norsten nu. Och Norsten vinner Höjsingar så jag vet inte vad ända vi. Tänkte utnämna favoriter så från undan distan. Ja, nu är så pura slättan till Chile. Alltså nu har vi gått några vunnit Kalfringar trutja distor. Så det är ena störslite som man säger gångrattor och flöjfer. Men resten av utsliten är öjliga överraskande. Då så vi Kalfringar så halta upp till händantisten nu och ta var en hur upplevde totisten alltså vi har haft år kanske synter och roteligt några utvisningar öjliga fokus att domara näck tås. Ja, det är en öjliga typisk distor med Kalfringar och Västmeningar. Här i Berlin vill jag göra allt för att vinna. Och tar man spelar kan man säga vi hjärtan 8 och ja men så blir det självdant pent. Och det blir inte pent så är det väl jävligt bråk och men i halvtid att Torping får nekvar utvisningar för att bruka sig. Och det här kostar öjliga nek, du tar spalt redan runt allt. Och i halvtid att cirka hälften av utvisningar att de för att brukas. Här klarar vi du bättre allt kallare. Här måste ända vara en stöva här Malvern inte tycker kommer ut att bli markerad här för att det var en fejlutvisning så stod att hända. Jag sa inte då att jag lejt här malkortet. Så spurgade jag att han om det mötte att jag har lagt här malkortet. Jag sa inte spänt. Jag har alltid laden och han alltså vi att ta Malman nu då. Möjliga vara fejlutvisningar. Men alltså det är himmels råker alla stäna och det är öliga ringta så allt. Och detta var en sån disträ då är det vara om man har. Men
Men tar vi spel på enda maten vi hjärtan utan att ta vi det inte pent. Ta nästa det som vi näven helt pent. Verda så från nu av. Alltså är ju näka det rätter än och titt har vi väl sagt hans blå nu. Det så tjocka finalplatsen för det. Jag såg ju nästa dist. Det vill jag undra säga men vi är inte stabila nog till att också långt fram. Så vi också vi har nästa nu. Så tar vi åker nästa och så har vi strandingar hemma. Vi tappar Kintel, Strandingar vinner Kintel, Norsten vinner Höjsingar som vi tappar. Så vi skulle inte förhoxa längt. Jag får inte säga nu vet vi FM-final. Nej, vi missar 2 steg rätt så är bara Kintel och Kolfring efter vi höll någon. Så vi får hålla fokus från nu. Det mest väl lösningen att akkurat ser det här kolossal antydning. Det är nästan dubbelt antydning tror jag det mot Kolfring. Absolut. Alltså vi var också framför eller nu manglar vi den dist för Kolfringar. Så nu är vi också framför och en dist bontna. Det är öliga stor antydning. Nu är nummer 2 vi är syndra luft. Men syndra luft, pickles syndra luft. Men får in dist vi akkurat men kämpa och det var inte lätt Kolfringar spela öliga väl sälja väl på varsin. Syndra tinjen vid i all uppnån och det är ganska utslagsgivande. Inge, tack för det och gå ut framöver. Tack för det. Jag ser alltså Inge Olsen och nu får jag göra klart till en första del där det är. Jag vill först stäcka här och tacka för Jokon fotografer där Ragnar Jakobsen och Maria Siskason Nesa.